Man köper kläder, vet du vad Chris? Ja, man hyrar för det. Vart då? Ja, kom. Vad ska du ha det för? Vad ska du ha för? Festkläder, så går faktiskt. Kan komma ut, du kan vara det. Ja, det är bra. Här. Kan ta det här så att jämt. Du märkte inte prata om det? Nej. Jag gör det. Fan, du blir så sjuk. Nej, vi behöver inte tåla som jag sa. Prata om fönsken. Ta det här så att du förstår tänderna. Men vi syns, jag kanske återkommer. Kommer du tillbaka med dem imorgon kväll eller? Ja, okej. Hej, akta dig för bin och såna grejer. Bin, så det blir fläck. För vadå? Så det inte blir fläck. På bin. Alltså bin, bin. Okej. Ja, hej. Hej. Trevlig kille. Den verkar bra. Den är fin. Men hur mycket blir det då? Ta det här kortet bara. Det är kameran. Tack. Vi ses. Jävla trevlig kille. Fan vad dåligt det är.
Ja. Den var ingen vidare den här, så. Vad är det för fel på? Jag fick faktiskt inte sålt den. Asså, den är den finaste. Nej, marknaden säger det. Den tog inte den. Han säger det. Har du sålt mina grejer? Något minna en gång. Men... Får någon kalla in polis på det här? Nej. Min kamera. Jag ska tillbaka med mina grejer. Fy fan, vilken otrevlig kille. Min kamera. Ja, den kan du få. Fick du tillbaka den till sist i alla fall. Vad roligt. Ja. Hej.